Hejsan. Jag har ju en videoserie som heter Art Journal för nybörjare. Och i video nummer 3 gjorde vi denna. Med mönsterpapper i bakgrunden. Vi började använda gesso och två stenciler. Och sen byggde vi en focal point. Och med samma material, nästan, och teknik så har jag gjort de här korten. Ska vi titta på dem? Här har vi ett. Och det är Tim Holtz Framework, tror jag den heter. En sån där lite tjockare dice. Bilderna är från ett ark från Reprint. Vi ser om jag visar namnet här. Jag har klippt ner. Den var ju lagom stor till ett kort, men den använde jag på min Art Journal-sida och den är ju för stor för kortet. De här var lite för gula. Men den skar jag också ner lite och fixade till. Här är en med en bil på. Här la jag till lite sån där kardstock, kartong. Men alla har tråd och alla har den här Tim Holtz framework. Den bilden kommer också från Reprint. Men från detta arket. Som heter så här. Och jag gillar den blå bilden där. Och här är den som jag klippte itu och jag satte bitarna jag klippte bort satte jag under istället. Och likadant här. I videon där jag gör min Art Journal-sida så använder jag en liten stencil med svart gesso och sen en större stencil med akrylfärg. Men på kortet så blev den stora stencilen, den jag tog med guldfärg, för stor. Så därför har jag stämplat det svarta och då har jag använt denna. Och sen tog jag den mindre stencilen med akrylfärg. Jag har redigerat den långa videon så att det finns en lite kortare variant. En där jag inte pratar utan det är sån här snabbspolning, men i lagom takt. Och så skriver jag lite förklaringar i text på videon. Vill ni se den längre versionen så tittar ni under i boxen på den här videon. Där är länken. Jag hoppas ni blir inspirerade. Då börjar vi.